den andra frågan. Det här är Gunnar. Det här är Rebecka. Nej, förlåt. Det här är Anna. Och det här är Rebecka. Ja, detta är Modi. Ni kanske undrar varför ni är här uppe på scenen, eller hur? Ni kanske undrar det. Sådär. Och då så kan jag berätta det. Jag ska göra ett kortkonstnummer i den högre kortkonstskolan. Kort. Och då kan jag berätta det. Alltid när jag trollar med kort så säger alltid folk till mig efter och säger: men vi kan inte se kortet. Vi kan inte se kortet. Vi ser det. Det är för små. Det är för små. Men sätt dig närmare då! Jag blir så trött på det. Det är därför ni är här. För publiken litar på er. Ni är publikens kontrollanter. Ni får ta varsitt spelkort. Ni kommer ihåg det. Ni visar det för mig. Och ni skriver ert namn på det. Och så får vi se vad som händer sen. Så, vi börjar här. Anna, du tar ett kort. Och Gunnar tar ett spelkort. Och ni får ta ett gemensamt. Ni får vara överens här. Vilket tar ni? Är ni överens? Och så inte visar det för mig. Inte visar för mig. Och här så tar du. Ni får varsin penna. På bildsidan så här. Så. Ja, båda namn, era båda namn. Ja. Ska vi se. Och så inte visa det för mig. Så detta är alltså ett hjälpmedel för pokerspelare som har tappat självförtroendet. Inte riktigt har självkänslan längre. Nej, men man ska se upp i turisttider vid bankomaten så att det inte är någon som... Ja, det var lite information. Försvinn, jag säger bara, försvinn! Nej, kom tillbaka! Men vi kan inte se det, vi ser det! Gunnar, jag blandar i korten. Varför beter jag mig så?
katt och förra igen. Kom fram, känn. Jo, jo. Du vet inte vad orolig. Hitta mig. Trevligt. Nej, det är tomt. Jag törs inte kolla framåt. Det är tomt. Du får gå in i reservplanen. Jag har reservplan. Vi gör så här, vi tar in stage managementet. Pipis. Applåd för Pipis. Pipis. Det är de här handfängslarna. Vi ska göra det svårare för mig att komma fram, Gunnar och Anna och Rebecka och Modi. Det är handfängsel. Vi ska göra det svårare för mig att manipulera. Detta är vanliga handfängsel som man hittar i vilket vanligt sovrum som helst. I Tyskland. Ja, i Deutschland. Så vi kommer nu alltså sätta fast händerna på mig så det blir svårare för mig att manipulera. Jag ska ändå lyckas försöka få Annas kund att komma till min högra byxficka. Det blir mer. Inte bara händerna. De kommer kedja in mig på så snabb tid som möjligt. Tack. På så snabb tid som möjligt. Sen ska jag ta mig loss snabbare än det tar för dem att kedja fast mig. Och om jag inte lyckas så förlorar jag och då vinner de. Och då vinner de 1000 kronor. 500. Så nu ska jag skynda er och kedja in mig när vi sätter igång klockan och göra så snabbt som möjligt, annars jag förlorar. Kanske. Okej. Okay. Om jag inte lyckas göra det snabbare ner och tar mig loss då. Är ni fortfarande intresserade? Ja! Okay. Då sätter vi igång då, så ni skyndar er. Okej. Okay. Då sätter och Pipis tar tiden. Då börjar vi kedja fast mig nu! Ja! Kom igen, Modi! Snurra runt! Min hand ska. Anna, kom igen, kedja mig, Modi. Kom igen, dra oss. Kom igen nu. Gunnar, för helvete. Kom igen nu, kom igen, kedja fast. Kom igen, Gunnar, dina hamnsjåare. Tack för dig. Kom igen, kedja fast, arbetarklassen. Kedja dig. Eller lite arbete, men kedja fast, Gårdsten. Kedja fast, Angered. Kom igen nu. Gör allt vad ni kan. Vad står det där för, Rebecka? Jo, men du får lägga på till. Alla är en tillgång i den här kampen att kedja fast valkvaren. Det här blir svårt. Hur lång tid har jag på mig? 4 minuter och 30 sekunder. Okej, vi sätter igång. Vi börjar nu. Jag måste hosta upp en nyckel som jag har svalt. Rebecka, ser du någon nyckel? Och axeln gick ur det. Jag är inte färdig ännu. Hur ska det gå? Okej, Anna. Kom igen. Gräv djupt. Ni får era 200. Du får ta plånboken, kom fram. Öppna blixtlåset och ta ut pengarna. Allt som är där får ni. Ja, pengarna. Okej, det var mitt kort förstås.